Oh, ja, it is. Guck mal. Oh, es geht auch gerade bei dieser Saison. Schlechter. Nur der Onsdag. Oh, der 6. Dezember. Oh, Vlogmas 6. Oh, klockan är kvart på 8. Jag börjar på skolan klockan 9 idag. Så det är lite chill. Senare än vanligt. Och ja, onsdag är egentligen grej idag. Det är min sista, så det är grej för att se volleyboll för till. Och det dricker. Nu måste jag upp. Jag ska räcka och sminka mig för skolan, för jag ger det för mig aldrig det sista. Så ja, jag ska lära mig. Det är klar. Smakas. Jag har det alldeles ut. Jo, barocke. Aschling du. Nej, det är inte så bra fokus. Nu är jag hemma från skolan. Och så har jag ett gym. Det är därför det ser sån ut. Så ja. Som vanligt ska jag bara lägga mig och sova ett par timmar. Så det är russmöte på. Så snackas. Uff, fan mig. Stått upp. Så nu var jag bara... Touch up med makeup för jag ska bara rusa mig om 20 minuter. Join me! Här må det till något hårspray, ja. Kruxi gjort, jo. Ska jag bara upp med öjocken så sticker jag. Ja, nå är det sån att jag står utanför med Sofie. För hon ska jag hämta hos. Men hon är lite dålig i magen. Nu står jag och väntar på att hon ska vara färdig för då. Dålig i magen, bra Sofie. Ja. Nej. Uff, vadå? Jag är gravid. Ja. Tror du att folk tänker att vi är sån? För du är alltid sån. Jag är alltid bra här då. Han är ju någon skärp då. All around me. Ja. Jag har faktiskt lite mer. Är du strike? Nej, du tjänar. Du spiser pizza, jag sa. Är det kanske soft? Hej, tjej. Jag tar typ i solen. Hehehe.
Nå har mamma faktisk laget, nei, kjøpt kalendergaver, der ligger nede der. Skal jeg ikke, ja, da er ikke pakken. Skal ikke det. Her er det pizza, Anna Kvardok. Jeg må ta perf. Jeg må være litt sprøv. Nå må du gjøre det. Får du vite da. Nå skal jeg bare kjøre Sofie hjem. Som er i litt lekse. Eller i lekse kvar dere. Så jeg gjør noe til lekser for alt sånn. Daniel der, det er ingenting. Og så skal jeg legge meg. Sånn, nå er jeg hjem igjen. Og ser om mamma er endelig fylt på kalender. Gavene. Så jeg tenkte å åpne det nå. Hva dager som er vært da? 4, i hvert fall. 2, 6. Woo, you ready? Ok. Dag 6, ja faen, sånn er det. Så kult. Det er flere. Det er vel luka for i dag. Tidslutt da. Skli dem til å bruke det. Sånn sklisokker. Det er så koselig og gøy. Gud. Medium, mamma. Ja, favorittrusene mine. Chill og digg. Sånn favoritt, godteri mitt. Mamma! Ili, mamma. Jeg var ikke i veldig nesen. Åh, dette er så gøy. Så sjukt koselig. Ja, nå skal jeg gå og stelle meg. Og legge meg selv og gjøre litt lekser. Jeg tenker at jeg er så trøtt at jeg vil bare legge meg. Og ikke gjøre lekser. Men det er ikke så stress da, det er bare en liten framføring på den tidsåpningen. Så jeg bare gjør den i morgen av. Før skolen. Den er til første timen, men ja, det er ikke noe stress. I can do it. Så ja, da bare avslutter jeg vloggen nå. Håper dere likte denne vloggen her, og hvis dere gjør det, gi en stor tommel opp. Så snakker vi oss i morgen. I morgen er helg forresten. Bare en skole igjen. Og så er det faen med 2 uker igjen. Åh, oh my god. Men ja, natta! Love you.